sista lådan hittar ni kampen grödan. Jag är så nära att vinna hela farmen. Och alltså, de nerverna man har, det är det sjukaste jag varit med om. Man vet inte vad man ska bli av, samtidigt som att man ska absolut kunna hålla fokus också. Framför er har ni 8 grödor. Ni har också fått brickor att redovisa dessa med. Den av er som först slår i klockan och kan redovisa ett korrekt resultat tar hem den allra sista poängen. Finalen kommer att avgöras här och nu. Det handlar om 500 000 kronor, om titeln Årets farmare 2023. Allt står på spel. Är ni redo? Ja. Självklart är det jättejobbigt att det är lika inför sista frågan, och jag har nog aldrig varit så fokuserad i hela mitt liv som jag var när vi gick upp för den här sista fighten. Klara, färdiga, kör! Alltså det är helt jäkla magiskt alltså. Hörrni, stort, stort grattis till Neville! Och gänget där uppe, kom ner och gratulera vinnaren och förstås den värdiga tvåan. Det här trodde jag aldrig. Det går inte att förklara. Alltså det... Känslorna är på utsidan. Jag är mest stolt över att jag har vågat. Jag har vågat ta för mig, jag vågat testa nya saker och att jag vågade tro på mig själv när det faktiskt gällde. Det är nog det som jag kommer att bära med mig. Den här vill jag tacka för i sommar, men jag vill aldrig mer se den här. Nej, Bill! Alltså, stort grattis! Stort grattis! Alltså, jag bara skakade och bara så här, jag ville bara så här berätta för familjen liksom. Jag har tagit mig hit. Och jag kommer hem som en vinnare, som the winner. Sissi? Hallå? Hej. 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 Det hände en grej. Jo. Det råkade hända en grej i sommar. Ja, men att få berätta för min fru och mina barn att jag har vunnit farmen. Det är tack vare er jag har kommit så här långt och tack vare er som jag lyckades med det. Ja, jag gjorde mitt bästa. Det räckte. Så nu ska jag ladda för lite firande med resterande av gänget. Och sen så ses vi imorgon. Sov gott och hälsa familjen. Och jag älskar er. Jag älskar dig med.
Vi ses imorgon. Ja. Puss. Puss, älskar dig. Jag älskar dig med. Hej då. Ja. Jävla overkligt. Ja. Och förstås också grattis till Tora, en ytterst värdig tvåa. Och vill du stå här nästa säsong, ja, då ska du gå in på tv4.se och söka till nästa säsong av Farmen. Tack så mycket för att ni varit med och tittat.